Jag såg på en sajt att du söker en man. Nu svarar jag kan kanske bli han. Du skrev att du vill ha en händig kar, rökfri, måttlig och rar. Du söker någon som fattar konst och kultur, en som älskar djur och natur. Någon som gärna läser och lär, tala vårdat och inte svär. Men vill du ha mig så får du ta mig i befintligt skick. För jag kan inte skilja på tall och gran, och böcker hatar jag som fan. Som ser prydlig ut, en som är snabbt tänkt och resolut. Du vill ha en man som klär sig med stil, som är pigg, alert och viril. Men vill du ha mig så får du ta mig i befintligt skick. För jag har lite svårt att få den att stå, en trögt tänkt villig och så. För höga krav, såna ingen människa kan klara av. Du hittar aldrig en sådan man, och finns han är han inte sann. Men vill du ha mig så får du ta mig i befintligt skick. Och om du sätter värde på en ärlig karl, bör jag vara ditt första val. Ja, om du sätter värde på en ärlig karl, bör jag vara ditt första barn.